Välkomna till min kanal. Idag ska vi plantera mina amaryllislökar. Jag ställde de här lökarna i matkällaren för drygt 8 veckor sedan. Och där har de ju stått och haft det mörkt och skönt. Så nu är det dags att plocka fram dem och väcka upp dem inför julen. Det brukar ta ungefär 6 till 8 veckor från det att man väcker löken fram tills det att den blommar. Och här plockar jag som sagt fram dem för att kolla så att de verkar må bra. Jag har bara haft dem i de här plastpåsarna som sagt i matkällaren då, där det är mörkt och svalt. Och den här han har till och med, det har kommit upp en liten stängel från den så att de lever. Båda två lever. Man behöver ju inte plantera om dem varje år men jag vill ju gärna se ifall det har kommit några bebisar. Jag gillar ju att ha bebisar från mina planter så att jag väljer att plocka ut dem och ta bort den gamla jorden. Om ni kommer ihåg från mitt avsnitt tidigare i höstas så hade jag ju några bebisar som jag också trodde var i den här kartongen som jag plockade fram här nu. Men då såg jag att men, det här var ju inte alls dem. Det var ju något annat. Det var några gladioluslökar tror jag det var. Så att jag kommer inte ihåg var jag hade gett de små bebisarna så att ja, men jag valde att ändå kika till hur de här lökarna mådde och de verkade fasta och fina så det var ju bra att få göra en liten check på dem. Så bort med den lådan för de ska inte planteras förrän senare. Så jag börjar med att plocka ut de här då för att titta om det har blivit några småttingar och rötterna verkar ju jättefina. På den här löken, jag hade den första gången i fjol. Så jag har inte planterat den här och här ser jag ju att det är som en vanlig matjord som man har planterat i. Jag väljer ju gärna att ha en jord som är lite sandblandad. Jag vet att många säger att ja, men det går jättebra att använda matjord och det tror jag att det gör. Men de tycker ju inte om för mycket fukt så därför tänker jag att sandblandad jord är bra. Så här försöker jag bara försiktigt pilla bort all jord bara för att se hur den mår och tyvärr så hade det inte blivit några bebisar på den här. Jag brukar plocka bort allt dött skal eller lager eller vad man nu ska kalla det. Så att den ser lite fräschare ut. Jag vet inte om man ska göra det egentligen men jag brukar göra det. Den blir snyggare att titta på också. Det är en ganska stor del av löken som faktiskt ska titta upp ovanför ytan. De säger man ska plantera ungefär halva löken under jord. Så att då är det väl fint om det som sticker upp ser hyfsat okej ut. Jag tror som sagt att man behöver inte göra det här. Man kan plantera dem precis som de är men det är upp till var och en hur man vill göra. Jag gör så här i alla fall. Mycket rötter var det på den där. Jag väljer att klippa bort lite rötter. Jag vet egentligen inte exakt hur mycket rötter man ska klippa bort men jag tänker att lökarna man köper i affären de har ju inte så mycket rötter så att jag hade säkert kunnat klippa bort lite till, men lite grann tog jag då bort i alla fall. Sen var det då dags för den andra amaryllislöken. Och den hade jag som sagt planterat om i fjol och det var den som jag hade tagit bebislökarna från. Så här ser ni att här har det vuxit jättemycket rötter och det är här jag har den här sandblandade jorden. Det ser ni här också att jorden faller liksom bort lättare från själva löken och från rötterna. Men det var så extremt mycket rötter. Det var mycket piller att göra innan jag fick fram själva löken helt enkelt. Under löken det sitter det som en rotkaka och det, när man har pillat bort jorden och klippt bort lite rötter så är det som bra att kolla att den här rotkakan ser ut att må bra. Och den vill man gärna hålla så hyfsat torr som möjligt så ja, bara som ett tips från coachen här. Men här plockar jag också bort lite skal och så snygga jag till den. Jag klippte till och med bort lite grann. Jag tyckte det stack upp lite för mycket på den här. Men fast och fin kändes den. Det märks tydligt att löken lever. Och som sagt, här var det ganska mycket rötter att klippa bort. Man vill ju som rymma den i krukan också. Så tänker jag att man, ja,
den får lite bättre förutsättningar för att växa helt enkelt om man tar bort lite av rötterna. Här ser ni också den här rotkakan som verkar må jättebra. Efter att jag har snyggat till dem så brukar jag sätta dem över en skål med vatten så att rötterna får suga upp vatten och liksom ladda in för att börja växa. Och då är det viktigt då att den här rotkakan inte kommer i kontakt med vattnet, utan det är bara rötterna som ska vara i kontakt med vatten. Och så får den gärna stå där i upp till ett dygn och suga åt sig och gotta i sig en massa vatten. Så där, då börjar de vara på plats. Och sen är det bara att fylla upp lite mer vatten. Nu hade jag inte så mycket vatten här just nu. Så man ser då att det är bara rötterna som hänger ner. Till slut så hittar jag faktiskt mina små bebisar. Och här ska ni få se, de är inte stora. Jag har haft dem i en svart påse just för att det ska inte komma in någon mörker. Men annars, de har också varit svalt nu i 8 veckor. Och här är den som är lite större. Det är inte mycket för världen, men den lever. Och hade ju ett väldigt fint och bra rotsystem. Så att ja, vi ska ge den här en chans att få växa till sig ett år till. Kanske det börjar komma en blomma. Och den här, den är ju pytteliten. En minibebis. Men vi får se om den tjockar till sig lite den här säsongen. Det brukar som klämma och känna på dem som att man känner att liksom löken är fast och att rötterna känns vara okej. Och de här verkar helt okej, så vi ska ge dem en ny chans. Så även de här rensar jag då bort jorden från och så klipper jag till rötterna. Och så här såg de ut och sen när jag var klar med dem. Ser lite finare ut nu. Men som sagt, de är inte stora. Men det syns i alla fall att de lever. Så jag pillar dit dem också så att de får suga upp lite vatten. Så får de stå här och dra då ett dygn ungefär innan jag ska plantera dem. Här ser ni mina bebisar. Många brukar ju använda lekakulor i botten där man planterar lökar. Och det är ju en bra sak att göra just med tanke på att det suger upp överbliven fukt. Och nu faktiskt märkte jag att jag hade ingen sand hemma. Och nu är det ju fruset i backen så går ju som inte få tag på någon sand. Så att jag tog faktiskt såjord den här gången. Jag får göra ett test och se hur de fungerar att plantera i såjord. Det är ju lite sand i den och den är ju inte riktigt lika näringsrik. Så jag fyller upp först dem i jord och så sen pillar jag försiktigt ner rötterna. Och som sagt, ungefär halva löken ska vara täckt med jord. Och det får gärna vara en 2-3 cm till krukans kant. Man ska inte ha för stora krukor. Utan 2-3 cm mellan löken och kanten på krukan. Det brukar bli lagom. Jag tänkte faktiskt göra ett test i år. Att jag ska bara vattna de här underifrån. Just för att man vill ju att rötterna ska söka sig neråt. Så det ska vi se hur det går. Sen i nästa kruka. Och här, titta här. Här gör den vanliga klappen. Den här är viktig. Just för att få in lite syre i jorden. Så att det inte blir för kompakt. Här i den andra krukan, här bygger jag som ett litet berg så att det blir som en topp i mitten på jorden. För ni kommer ihåg den där hur det såg ut under löken. Då blir den där upphöjnaden, den blir ju liksom mot botten på löken och så får rötterna liksom växa ner på sidan om själva jorden. Annars blir det som en luftficka mitt under löken, tänker jag. Så här har jag byggt en liten kulle då av jorden som ni kan se innan jag sätter ner löken. Jag klippte dessutom bort lite mer rötter för det var så jättemycket rötter på just den här. Så jag tänker, i och med att jag ska vattna nerifrån så kommer ju rötterna nu lättare att kunna dra sig neråt.
Efter att jag har planterat lökarna färdigt så brukar jag alltså vattna genom jorden hyfsat ordentligt. Och sen vattnar jag ingenting mer förrän jag ser att de har börjat växa. Och de ska ju vattnas sparsamt, annars finns det ju risk att den skjuter iväg och blir på tok för hög. Och det vill man ju inte. Lagom är bäst. Den första tiden efter plantering är det ju faktiskt så också att värme är viktigare än ljus för löken. Så att jag brukar ställa dem på fönsterbrädan ovanför elementet och så sen täcker jag över dem så att de får egentligen inget ljus, eller mycket lite ljus genom en plastpåse bara. Så här gör jag, samma procedur med mina bebisar. Klappa till krukan och så tar vi och avslutar med den minsta. Don't let confuse it, only then you'll be gone.